Tina. Tjenixa. Först och främst tänker vi faktiskt börja med att be om ursäkt om det låter i den här videon. Men det, alltså, det här, ni som håller på med YouTube förstår våran frustration. För att nu är det någon som är ute och sågar, eller så här, klipper gräs. Och vi har inte tid att spela in den här scenen. Så vi måste helt enkelt göra det här nu. För att vi ska göra en gåva och den här personen ska få den idag. Och därför måste vi göra det nu. Men alltså det är typiskt, han, nu är klockan 11 och han har kunnat gjort det här jättemånga timmar. Och så nu är det satt igång kameran så bara, okej. Okay. Så att, ja, förlåt för det, men vi kan faktiskt inte göra någonting åt det just nu. Men förhoppningsvis så hörs inte det jättemycket i videon och sådär. Men vi är ju perfektionister, eller jag i alla fall. Jag hatar när det typ låter och sådana här. Så att, men det är inte så farligt i alla fall. För det kommer bli mycket musik i den här videon då. Och vi kommer göra en gåva helt enkelt. Så att ni kommer bara få hänga med liksom när vi gör den här gåvan. Och så får ni se hur det blir. Ja, precis. Vi kommer då bara visa upp lite vad vi har köpt för någonting. Och sen kommer det vara massa musik. Så att det kanske inte gör så jättemycket. Nej. Som sagt så kommer vi en gåva idag. Och det är till en bekant. Eller ja. Ja, men en bekant som har hjälpt oss mycket den senaste tiden. När vi har haft det lite tufft och sådär. Så har vi fått låna hennes bil och sånt där. Vilket har hjälpt oss otroligt mycket. Så därför känner vi att vi vill liksom ge bort. Alltså, vi vill liksom tacka henne på något sätt. Och därför känner vi att gåvan är perfekt. Så att. Ja. Jag tycker väl att vi kör igång. Och du tycker att jag pratar för mycket. Men ja. Du är så här, men du är som en. Alltså det går i ett hela nej, tiden. Inte det är så här, detaljer. Inte när jag är obekväm. Ja. Då är jag tyst. Nej, då är du tyst. Det är, men när du väl sätter igång, då är det så här. Gnager in på små, små detaljer. Och så här, ja, men blir det stor krusidull av allting. Du är så här, ja, nu ska jag video. Ciao! Ciao! Och sen bara så här, okej. Okay. Ja. Förklara ingenting vad vi ska göra. Ja, får de se? De kommer få se. Ja. Ja. Men i alla fall, vi kör väl igång. Vem vill börja? Jag kan börja. Okej. Okay. Det var det tråkigaste av allt. Till att börja med har vi två såna här färgglada karameller. De här tog vi mest för att de var riktigt snygga. Lukta. Nej. Då ska vi se. Det här är någonting. Alltså vi har faktiskt gjort en. Vi har gjort fler gåvovideos. Jag pratar just nu. Vi har gjort fler gåvovideos och då har vi faktiskt gjort det här. Det här är egengjort kaffe. Det finns en hemsida som vi har köpt det här. Eller gjort kaffet helt enkelt ifrån. Och ja, men alltså det är så kul för man får välja namn, man får välja smak och så vidare. Så att det här har vi köpt, ingen sponsor eller någonting, utan det här har vi köpt. Så att det här är verkligen ett tips. Och kaffeälskare tycker jag att det här är. Och du har faktiskt också smakat. Ja, jag gjorde ett eget kaffe som jag smakat. Det var gott, det funkar, det, ja det var gott. Ja, så att eget gjort kaffe. Sen har vi då en liten sån här ljuslykta eller vad det heter, vad heter det? Ja, men ett ljus. Ett ljus och ett glas. Och den luktar så fruktansvärt. Det luktar verkligen mormor alltså. Det luktar så gott. Mormor. Okej. Ja. Luktar som dina fötter. Sen har vi ett litet kuvert här. Och jag kan tyvärr inte visa jättemycket av det som att det är namn och sånt där. Men jag tänker att jag tar ut det lite grann i alla fall här. Ska vi se. Jag visar baksidan. Det här är alltså ett presentkort till frisören. För att ja, det är ju som det är nu med dessa tider som ni vet. Men det som är bra är att jag pratade med personen jag köpte det här av och han sa att man kan skjuta fram det om det skulle behövas, vilket är superbra. Ja, det är inte jättekul alltid att lägga pengar på frisören, så att det här tror jag att hon kommer bli superglad över verkligen. Ja. Sen har vi också en stor kopp här som man kan dricka kaffe ur och den ser ut så här. Ja, ni ser ju. Och det är ju superbra, man ska ha en stor kopp kaffe, den var jävligt stor dock, men ja. Ja, men jag tycker att det blir mysigt när man har liksom kaffe och en kaffekopp så att man får med allt i ett helt enkelt. Ja, det är bra. Sen har vi även bakat lite. Jag tycker det är jättekul att ge bort lite personliga grejer. Så att vi har bakat två sorters mackor. Jag vet dock inte vad de heter. De här är typ engelska scones, de här hjärtarna. Ja. Och ni kommer få se lite bättre sen. Och det här är typ vanliga mjölkbullar. Ja, precis. Det låter inte gott, men det är fruktansvärt gott. Så att lite mackor har vi bakat. Mjölkbullar. Sen har vi också köpt då hårfärg till personen. Eftersom vi har köpt en klippning till personen hos frisören så köpte vi även hårfärg. Så den personen då kan få göra allting. Ja, hur bra är inte det? Det är bra, men jag behöver inte ha det. Du var klar. Vad fan, vad rycker händerna på mig? Sen har vi själva huvudpersonen och det är brickan som, ja, men som sakerna får stå på. Och jag tycker det är fruktansvärt fin och det här är ju verkligen bra för den här kan hon ju använda efteråt också. Så att, ja, den här då. Huvudpersonen. Ja, det här är ju, det här är botten på själva presenten. Ja, botten.
på presenten. Sen har vi också en liten, vad heter det här då? Vas. Vas, en vas som är grön helt enkelt. Mm. Jättefin. Sen har vi faktiskt en väldigt personlig grej också, och det är en sån här liten skyddsängel, eller vad det heter. Och eftersom att jag vet att den personen gillar lila, så tog vi en mörk lila färg på den här. Ja. Och ja, den, jag tycker såna här är riktigt, riktigt fina faktiskt. Sen har vi köpt en ros. Ja, det får ju aldrig av dig alltså. Jo, det har du. Nej! Jo. Jag har fått... Du har aldrig kommit med... Va? Du har kommit med sådär, en hel blomma. Ja. I krukan. Ja. Såhär, andra personer kommer rosa, såhär, rosbuketter, men han kommer en hel blomma med kruka och jord och ja, allting. Den kan ju leva längre. Nej, jag hade ju dött på den. Ja, eftersom du dödade så kunde du inte leva så länge, men om man tar hand om den så lever den väldigt länge. Rosor, ja. Det lever typ en dag. Ja, men det är så fint. Men i alla fall, en ros, som betyder för kärlekens skull. Ja. Som sagt så har vi bakat en hel del och ja. Vi kommer visa er lite mer sen, för det är så svårt nu, för jag vet inte att allting bara så här rullar omkring typ och så. Men vi har bakat lite chokladbollar och lite kärleksmöns och lite allt möjligt. Men sagt, jag visar er lite bättre sen helt enkelt. Ja. Men ja, oh my god, det här ser så sjukt gott ut. Sen har vi också som vi ska dekorera med två stycken fjärilar i de här färgerna. Väldigt fint att sätta på sig som ett slut touch. Ja, och det som är kul är att de kommer använda dem efteråt också, som att det är som så här klämmor, så att det är ju verkligen perfekt. Man kan sätta dem på balkongen eller altan eller kvistar eller ja. Ja, vart man vill, så det är jättebra. Ja. De här tog vi mest för alltså utseendets skull, för vi tyckte att de var väldigt fina och kommer passa bra till. Det är alltså nötter som har smak av lime och tomat. Men flytt på det nu, det syns. Så att det här blir jättebra, jag vet att den här personen älskar nötter. Så att det är en liten touch av nötter helt enkelt. Vad de äckligaste nötterna jag sett någonsin. Nu inte smakar dem. Sen har vi köpt lite mer godis, vi kommer visa här. Mjölkchoklad, runda prickar. Sen har vi köpt... Vad är det? Vad fan är det då? Marabou mörk choklad. Väldigt fin förpackning. Ja. Alltså du väntar typ en timme och sen säger du. Sen har vi köpt då plopp kexchoklad. Och den är god. Mm. Och sist men inte minst så har vi faktiskt ett kort. Och ja, vi får väl se om vi kommer använda det här. Jag tror att vi kommer göra det, för det är alltid mysigt att få ett litet kort helt enkelt. Så att det ser ut så här inuti. Och om vi inte får plats med allting på det här så kommer vi helt enkelt att... Ja men ta bort typ godiset, för det, vi har mest liksom personliga grejer. Det är så här att om det inte får plats så kommer vi äta upp. Nej, det kommer, nej. Och sen får vi plats med de andra grejerna. Ja, just ja, vi glömde en sak. På sidan om, där kommer vi inte ligga på, men på sidan om. Vi har ju fotat väldigt mycket och vi har gjort tavlor. Det här var egentligen tänkt till vår lägenhet, men vi fick inte plats med den här tavlan någonstans. Så att vi tänker att vi ger bort den istället som en gåva, och det är alltså den här tavlan. Den är ju fruktansvärt fin verkligen, och ja, vi hoppas att hon kommer bli glad för den här, så att den kommer vi ha lite på sidan om helt enkelt, som en liten extra touch så att säga. Ja, men det tycker jag faktiskt är fin, det är bland den finaste tavlan vi har. Ja, men det blir nog jättebra det här, tror jag. Det känns faktiskt väldigt bra. Ja, det känns bra i själen när jag är bort så mycket fint. Jo, men det gör faktiskt det, och det har vi haft hemma ganska länge nu, så att det är på tiden att faktiskt kunna ge bort det. Ja, men... Så jag tänker att vi kör väl igång, vi vinklar ner er och sen så får ni vara med på när vi gör det. Vi kommer inte vinkla ner er, jag kommer filma. Nej. Jo. Thank you.
som vi hade tänkt. Det var väldigt för liten bricka. Eller så har vi köpt alldeles för mycket grejer. Det kan ju vara så att man har köpt lite för mycket saker helt enkelt. Men ja, det har varit inte som vi tänkt oss. Men det blev ändå bra. Ja, vi gjorde det bästa vi kunde helt enkelt. Och jag tror att hon kommer bli glad oavsett hur det ser ut helt enkelt. Men jag är ändå nöjd, så att det är ju huvudsaken. Ja. Men det här var alltså videon för idag. Och vi hoppas att vi kommer kunna göra fler sådana här go-videos. För vi tycker att det är så fruktansvärt kul. Så att ja, vi får väl helt enkelt hålla tummarna att det blir något mer helt enkelt vi kan filma. Men tills först nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att tumma upp det här klippet. Prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hejdå!